Så, då verkar det som att vi är live med Google Switch for Education, goda exempel, nummer 8, 2019. Och jag och Kim har som vanligt suttit och funderat över vad för ämnen vi ska ta. Försöka hålla oss mellan typ 30 till 45 minuter. Och det gör att vi har landat i det här idag. Berätta lite om hur nuläget kring certifieringsbootcampen är. Det kommer att skickas ut bekräftelsemail idag. Eller snarare idag. Ni lyssnar ju inte idag utan lyssnar en annan dag. Den 27 september skickades de ut. Sen så det här med delade enheter och min enhet stöter man på ganska ofta att folk inte riktigt förstår. Så vi tänkte ge oss på och förklara det lite. Så får vi se om det kanske blir klarare för någon. Sen finns det en liten, jag vet inte om det är en doldis, men det är ingenting som jag hör många använder, men ganska nytt. Aktivitetsöversikten i Google Docs. Varför använder man den kanske och hur kan man tillgängliggöra och begränsa den? Sen har vi vårt kära dilemma med Cloud Act versus GDPR. Och där ska vi kan göra en cliffhanger där på att Kim ska förklara vad cloud står för det. Och det kan jag säga att det betyder inte moln, utan det är något helt annat. Det är nog inte så många som vet det. Sen har vi en G Suite Marketplace. Vi ska få lite förtydligande från Kim här hur man kan hantera det efter 9 september. Och så har vi ett litet födelsedagskalas som vi har planerat för de som vill vara på plats i Stockholm fysiskt i slutet på januari. Vi föddes ju kan man säga 2014 och då står det ju faktiskt fel datum på kalaset där. Så det ska ju stå 20. Annars jag tänkte där för 14 startade ju. Ja. Rätt ska vara rätt. Så vi hoppar in här lite på certifieringsbootcamp. Det är som planerat måndag 28 oktober i Göteborg, alltså måndag vecka 44, klockan 8-16 på Katrinlundsgymnasiet i Göteborg, precis bredvid Ullevi. Det finns mycket bra parkeringsmöjligheter runt om där eller ganska nära till centralstation om man kommer därifrån. Det blir ett bra gäng som kommer på alla spår, på certifierad pedagog nivå 1 och nivå 2 och så admin. Så att det kommer bli jättebra. På onsdag är vi uppe på Bromma folkhögskola i Stockholm hos Joakim Bergå. Där uppe var vi första gången, ska vi se, 19, 18, 17, 16 körde vi första gången. Då var vi uppe hos Joakim i Bromma. Det är likadant där, ganska bra deltagarantal. Det kommer bli väldigt kvalitativt, alla tre spåren. Och eventet är ju helt gratis för er som kommer, förutan att ni får ju ta er dit och så vidare och få ledigt och så. Så vi tackar så mycket för våra sponsorer. Ska vi se om det blir en fin och bra liten länk när man kommer hit. Inte riktigt fullskärm så snyggt. Men tack så jättemycket. Det här är de. De som har hjälpt oss. Och det är en del gamlingar och någon ny. Då får vi tillbaka. Och prestationsläget var kvar. Helt fantastiskt. Kan man säga någonting mer om, vill du säga någonting mer Kim om bootcampet kring den lite udda grenen då kan man säga, admin, de som kommer, om du vill att de ska förbereda sig på något speciellt sätt? Ja, gärna. Det är så att vi brukar alltid göra så att eftersom nivån är varierat så vill jag gärna att man tar med sig frågor, både generella frågor men absolut frågor som passar sin egen domän. Och då, vi kommer att hinna med att ta väldigt specifika frågor och då kan vi visa och göra ändringar. Så det skadar inte heller som sagt, när man kommer att man faktiskt har mandat att göra en ändring. För det kan bli en väldigt positiv upplevelse för folk att man gör en ändring som faktiskt slår igenom med detsamma. Men i alla fall så ska man vara, som vi sa, man ska vara en riktig avancerad administratör. Är man en lägre administratör så blir det lite lurigare att kunna hänga på. Och då bör man vara väldigt öppen och lyssna in då. Så får man ta med sig hem och läxa upp sin egen avancerad administratör när man kommer hem. Vill du ha frågorna innan eller räcker det om man, när man kommer?
Det behöver jag inte. Det finns en anledning till att det är jag som håller de här utbildningarna. Okej. Okay. Det är helt lugnt. Det är bra. Så att, nej, det går fint. Och vara helt öppen för frågor. Det gör också att man behöver vara öppen själv. Om det är någon annan som ställer en fråga som är alldeles väldigt, väldigt enkel, så får man bara acceptera att då berättar jag om det. Fast ni andra kan det. Yes. Får se om man vågar prata med dig, Kim. Du står ju på topp nummer 5 nu, globalt då, i CCC. Cloud Connect Communities. Alltså som bidragare i poängligan då. Jag har 35 poäng och du hade någonstans, var det över 10-11 000 och sånt där. 11 000. Det är svårt att få de poängen, men nummer 5 i världen, det är rätt coolt alltså. Ja. Och det är något fel på Steve Larsson också, så honom kan vi inte räkna, så egentligen nummer 4. Han svarar på allt. Han är jätteduktig, Steve Larsson. Han är helt awesome med. Ja, men det är bra. Jag hoppas att det är väl säkert en ingående grej där, att en avancerad admin läser lite hur man ska titta i CCC, kan jag tänka mig. Ja. Det är alltid man behöver lära sig, hålla sig ajour med saker och ting som händer. Så det är definitivt en av punkterna. Men vad bra, då taggar vi upp för det här. Jag, Kim och Danne Johansson från Online Partner, Richard Hallinan från Online Partner, Björn Sundberg från Lean Education. Och så har vi, ska vi se, nej, men det är de som utbildar. Så vi är jättetaggade. Nästa sak. Det här är ett problem som man ofta stöter på ute bland vanliga användare. Man kanske tror att saker och ting är självklart. Man har förklarat för en ledningsgrupp eller en person i en grupp, och så kanske man tror det ska spela över på andra. Men det strular till sig ofta för folk. Och här är en liten bild vi kan prata utifrån. Jag brukar säga att i driven så ser man ju nu idag då oftast prioritet högst upp till vänster, och sen ser man min enhet och så ser man delade enheter. Min enhet brukar jag beskriva så här. Min personliga digitala plats, där jag även kan sortera in saker andra delar till mig. Jag äger bara det jag äger. Alltså jag kan ju starta ett dokument, så äger jag det. Men tar jag in någonting som andra har skapat, så är det någon annan som äger det. Det är också väldigt flexibelt när det gäller att dela filer och mappar med andra på flera kreativa sätt. På dokumentnivå och på mappnivå. Det sammanfattat kan man säga att det är lite mer flexibelt än delade dokument, tycker jag. Och man kan också säga att, ska man säga, jag brukar känna så att man förarbetar saker i min enhet, och sen om behov finns så stoppar man in det i en delad enhet. Det är så jag försöker att tipsa dem jag jobbar med på alla plan. Medan delade enheter då, det största skillnaden är ägandeskapet. Det är ett team, kan det vara. Eller så kan det vara en hel samling människor. Till exempel hela skolans personal är inne i en delad enhet. Nästan alla har bara läsbehörighet, som ni ser på behörighetsträdet under delade enheter där. Och det finns ett få då som är ansvariga och innehållshanterare. Eller så kan det som sagt vara ett tajt litet team som samarbetar runt ett tillfälligt projekt. Och det är då den delade enhet som äger datan. En del märker jag blandar ihop det här med delas med mig i driven. Och sammanfattningsvis kan man kanske säga att det här är, tycker jag då, en mer hållbar lagringsplats än min enhet. Klassiskt om man har lärarmaterial som man vill ska följa med i inom skolan, även om man slutar själv. Så skapar man en struktur för det, att ha en delad enhet till det. Eller så har man kanske ett classroom för det. Klassiska fallgropar. I min enhet hör man ofta en person slutar, alla dokumenten som den personen ägde försvann. Delade enheter hör jag ofta att man inte förstår behörighetsprinciperna, för man tror att det är samma som min enhet. Och det blir väl så här under en period här nu, speciellt om man kanske inte jobbar så strukturerat med delade enheter från en ledningsnivå, utan man har släppt det helt fritt. Allting hänger ju på det, liksom hur man
på något sätt introducera nya tjänster. Det är väl en del av Google-världen, Kim, när man ser att tjänster ska komma först i något beta-läge och sen blir det publikt ett visst datum, och då måste man ju ha förberett sig. Ja, det är typiskt grej som diskuteras på adminutbildningen. Att det är bra att köra, vara med i de betatester som finns och ha liksom en liten grupp av sina användare som får testa saker och ting som blir liksom lite superusers, för de är redan invanda i vissa mönster. Och så kan man, för det är ju så att vi som sitter som superadmins, vi är inte alltid som vi är aktiva lärare. Kanske det var något år sedan man gjorde det, och då måste man ha ut de här programmen rakt ut i klassrummet så att de kan testa det där ute. Ja, och det är liksom, det är ju en kulturgrej för hur man jobbar med G Suite-förvaltning, kan man säga. Den där klassiska är ju inför skolstart, att om man inte har den här kollen innan så blir det en massa saker som förvånar en. Så vet man inte riktigt vad man ska reagera på, hur man ska få ut kommunikationen. Det skapas en liten kärntrupp där man kan helt enkelt testa på. Och då får man också tips om hur man ska kommunicera ut det. Kanske är saker som man själv inte har förutsett. Nej, och sen är det där att Google är ju ett amerikanskt bolag och väldigt högt fokus på Amerika. Så när de kommer på nya funktioner så kanske de släpper dem i början eller mitten av september när deras hösttermin börjar. Medan vi har redan dragit igång och måste då kanske lära nytt plopp efter några veckor in i terminen istället för att det fixades på våren eller under sommaren. Och vi kan inte genomföra grejer under sommaren, för då är ju all personal hemma. Inte heller samma sak som i USA, för att där kan folk visst jobba. För de har inte sommarlov. Liksom. Utan helt annat sätt för personalen att uppleva att de är inte förberedda, för de har inte testat de här grejerna under hela sommaren som de i USA har gjort. Nej, och man vinner mycket på att man håller koll som admin på olika typer av, alltså G Suite Update-blogg är ju jättebra, och att man håller koll på alla beta-program och andra benämningar som de har på sådana här testlägen som de har innan det går i skarp drift. Ja. Folk blir förvånade ibland när det gäller delade enheter över det här faktumet att är man med i en delad enhet så kan man inte exkluderas någon data. Man kan läsa allting. Ja. Man kan däremot dela enskilda filer utåt så att tunnelbaneföraren i Tokyo kan läsa den också. Men man kan inte utesluta en teammedlem, och det tilltalar mig väldigt mycket. Om det då blir fel för den delade enheten, då har man fel medlemmar. Ja, och där är ju en funktion då som är på gång. Därför att det är ju gammalt filstrukturtänk och Microsoft-tänk är ju att man ska kunna ha ett helt träd. Precis som du kan i MyDrive så kan du ha ett helt träd som faktiskt innehåller all personalinformation, men där vissa mappar inte ska vara tillgängliga för alla hur som helst och i vissa fall inte alls. Det är så kallade delade mappar i delade enheter. Ja, blandar vi ihop begreppen här lite. Men det är då en funktion som har blivit fördröjd i över ett år. Men just en möjlighet att kunna dela bara en mapp med någon och inte dela allting annat är en funktion som vi väntar på och som är utlovat att den ska komma. Vi väntar ju också på den sköna funktionen med att kunna få in länkar i en delad enhet. Jajamensan, den är absolut den. Det var ju en grej vi tappade när man introducerade TeamDrive, som det hette då, så kunde man inte längre ha ett dokument synligt på mer än en plats. Utan då var igen tillbaka till gammal felstrukturtänk att en fil finns bara på en plats. Jag har anmält mig till den betan men inte fått något besked. Inte jag heller. Men vi hoppar vidare. Vi fortsätter lite inne i Drive. Och så en funktion som, nu får jag rätta mig om jag har fel Kim, men som fungerar i Docs, kalkylark och prestationer. Ja. Den fungerar exempelvis inte i vårt prestationsunderlag här nu, för det verkar inte som din domän har slagit på det här.
Jag kollar på verktyg här, då ser inte jag aktivitetsöversikt där. Är du med? Ja, just det. Just det. Men det är ditt dokument. Jag tror nej, du kopierade det faktiskt, så att det är du som är ägare på det. Det är jag som äger den här. Ja. Jag tyckte det var jättekonstigt förut, så att jag kollade just det. Det är inte domänkontot som är ägare. Det är mitt Gmail-konto som är ägare. Ja. Och då tänker man att det är därför det inte finns. Så det är ett bra exempel på hur man faktiskt, det är den som äger som har den yttersta makten kring om man då vill få, som det här är, en ytterligare sätt att förstå hur bra eller dåligt folk läser saker. Och som bilden säger där, så om det här nu är påslaget, så som det står där nere, du hittar det här som admin, att man har på de här två, användares visningshistorik och åtkomst till. Defaulten är, testar jag det här nu med nya domän här, den är på. Ja. Jag suddade ut dem här nu för att det inte skulle. Men alltså den är på. Och är det då så, då kan jag in i ett dokument se aktivitetsöversikt under verktyg. Och vi demar det en gång här. Då har vi ett dokument här uppe. Det delade jag till Kim innan det här mötet. Och här under verktyg så ser vi nu att jag har aktivitetsöversikt. Först där nu, innan Kim hade gått in i det, så såg det ut så här. Det vill säga, inte ens jag hade en... Jag tog ju den här skärmdumpen ganska snabbt på att jag hade skapat dokumentet. Och algoritmen är, den greppar liksom senaste timmen. Så det har inte hunnit trigga in här. Och Kim hade inte loggat in i dokumentet heller. Sen, vi ser här, eller vad hade jag för annat material, hade den, ja den tar vi sen. Nu när jag trycker in i det här dokumentet som jag äger, ni ser upp att Kim är inne i det nu, han har gjort en kommentar här, på verktyg och aktivitetsöversikt, så kan jag se lite olika saker. Kims konto är inte med i min domän, därför ser han bara sekretessinställningar. Det vill säga, om Kim går in här på sekretessinställningar och bockar ur de här sakerna, så kommer inte jag se hans historik. Han kan alltså själv opta out, kan man säga, opta out från det här. Yep. Och det är ganska behagligt. Ännu bättre det här med att alltså man har sitt eget val. Men det jag kan se här då är ju tittare. Jag kan se den senaste timmen. Man kan även få en liten trevlig vy här som gäller läsbehöriga. Trender för läsbehöriga. Och om du sätter in i en situation här nu, en lärare har delat ett dokument till sina elever, om man snabbt inför lektionen vill titta, har de överhuvudtaget varit inne här? De säger det, men kan jag kolla det utan att de får en fråga? Då kan man ju faktiskt titta lite här. Dels får man den om man har varit inne, trenden på läsbehöriga. Har de kommenterat i den omfattning som jag känner på mig att jag faktiskt bad dem att göra? Här är Kims kommentar. En härlig skala där, va? En och två. Delningshistorik, den har inte vi varit inne och tittat i innan, men här ser vi dokumentets delningshistorik. Så ingen registrering. Det som är bara det är också ett logg, för det är ju tid när saker och ting händer. Exakt, det är loggmässigt. Ja, men där i omgångar så kommer det framgå fler tider när det har hänt saker. Och jag som äger dokumentet, jag kan också välja att inte visa min visningshistorik. Så att det gäller för alla den här alltså skalbarheten. Har du några exempel när du har använt det här, Kim? Så du känner att what's in it for me, liksom, varför ska jag använda det här? Nej, jag har inte haft det behovet. När det gäller material som kräver en action, så är det oftast för att då vill jag ha feedback på det. Och då syns det på feedbacken, så det inte handlar så mycket om att har någon ens tittat? Har någon gjort någonting i materialet? Så det är ett sätt att få lite översikt på sitt material. Men kräver man en action så är det oftast det som gör mer tillbaka. Ja, visst. Man har ju andra sätt att jobba in i ett dokument för att få till sådana här saker med alltså aktiv feedback. Och när vi väl är inne i ett dokument så kan man väl faktiskt visa den då. Vilket konto är du inne i nu? Vi kan ta den, va? Mm.
Och ser ni den här knappen, att jag ger en uppgift till Kim här. Lämna feedback. Tack. Vad är det som händer när jag trycker på tilldela där, Kim, för dig som användare? Jag får ett mejl givetvis. Så fort du taggar en person så får jag ett mejl och det syns väldigt tydligt på min sida. Har tilldelats dig, syns den här kommentaren då. Tilldelad mig också så att jag kan göra någonting. Och jag ser ju att du är i en bock där borta. Ja. Vad händer där när du, för min vy när du trycker klar där? Ja, jag kommer göra det nu. Nu klickar jag klar. Då försvann den bara. Då blir det samma sak som att klicka lös. Mm. Det är bara skillnaden är att det där betyder att jag är klar. Jag liksom, det kommer särskilt om det skulle lika gärna kunna stå lös som det är på den här. Då. Om jag klickar bort den så försvinner liksom kommentaren. Mm. Och jag kan ändå se de här kommentarerna sen då. Där jag har. Så om du kollar dem varför sägs så ser man att de är liksom markerade som klar, säger den där. Mm. Och den här är då markerad som löst. Så de håller isär de två olika, en sak som är tilldelad eller en vanlig kommentar. Den är löst, ja. Och den är klar där nere. Och så berättar den också den nya lilla pop-upen som syns att diskussionen öppnas på nytt. Om du bara direkt kommenterar så kommer den att öppnas igen. Mm. Och den blir inte klarmarkerad då? Nej, då tänker man att den blir oklarmarkerad igen. Nej, du var inte klar. Klur. Svara. Vad händer för dig då? Precis, och då dyker den upp igen och är då redo för att behandlas. Om man som lärare går in här och man liksom tycker att flödet i mejlen har varit för stort så vill man få en snabb överblick på. Jag vet ju om att jag har lämnat en uppgift till varje elev eller fyra stycken i den här gruppen som jag har delat till. Då vet man att man letar efter det här lilla ordet. För det är detaljerna det handlar om i det här, va? De har valt att programmera så att har vi tilldelat och man är klar så är man klar. Annars är det löst. Ja. Och nu om du kollar i trenden hos dig då, så ska du kunna se att du har fler kommentarer. Nej, men sen du är uppe i 5 då. Ja. Och också och det är, där, nya kommentarer och svar. Ja. Snyggt. Och så kommentarer som vi inte åtgärdar som en liten prick. Precis, för den är inte klar nu då. Den är ju fortfarande ute. Just det. Och då kan vi passa på att visa hur man kommer hit ännu snabbare än att gå i menyn. Därför att uppe till höger har du en pil. Klick på krysset där, exakt där. Tjoff. Jag ger mig även en snabb funktion för det här. Ja. Så precis som man kan ta sig till revisionshistoriken genom att klicka på länken mitt ovanför dokumentet. Mm. Så kommer man till trenden genom att klicka på pilen. Så om man klickar på den, alla ändringar och sparar till Drive, så kommer man direkt till revisionsändringshistorik. Det faktiskt visste jag inte om. Aldrig klickat på den. Och så den då, va? Kommer till versionshistoriken och den kommer jag till aktivitetsöversikten. Ja. Och här kan man ju då se det här. Det kan man även se då via den andra vägen till versionshistorik om det finns några döpta namn på den här. Ja. Och det gör du inte, utan det är bara datum. Men det är också en väldigt härlig funktion tycker jag, när man liksom håller på med mycket ändringar. Ja. Det här läget vill jag liksom, om det heter Peter och Stina, söndag. Att man känner igen och kan hitta vilken man ska tillbaka till. Mm. Spännande. Ja, en liten djuplodning där i lite om allmänt om Drive här och sen om aktivitetsöversikten. Får vi se vad som händer när vi trycker på nästa bild. Där är det. Vi börjar med att du berättar för oss vad Cloud i den står för. Har du jag har slagit upp det. Det betyder The Clarifying Lawful Overseas Use of Data Act. Så det handlar inte om moln. Det är ett klarläggande om juridiken runt data som finns i utlandet där det har begåtts brott enligt eller amerikansk lag. Ja. Så om man begår ett
brott enligt amerikansk lag, och den informationen påstås finnas i, utanför USA. Då är detta en lag som ska förklara hur man ska gå till väga, hur den amerikanska polismyndigheten, oavsett vilken det är, ska gå till väga för att kunna begära ut den datan. Och det är jättekrångligt. Det är väldigt många steg för dem att göra det. Och helt normalt så är det så att polisen i Scarborough och i North Carolina i något hörn ska ta direktkontakt så nära den här misstänkta personen som möjligt. Och som vi pratar om offentlig tjänst, så är det ju att om någon här på Lomma kommun där jag jobbar skulle göra någonting med sitt Lomma kommunkonto, så är det som de här polismyndigheten då ska lägga fram som bevis i sin begäran, och då ska de vända sig till Lomma kommun, till IT-enheten på Lomma kommun egentligen. Och om man då anser nej, alltså vi tror att hela IT-enheten eller hela Lomma kommun, de håller på med det här olagliga, så vi kan faktiskt inte prata med Lomma kommun. Och vi kan inte ens prata med någon i Sverige som kan hjälpa till med detta. Det är först då de kan vända sig till Microsoft direkt eller till Google. För det var ju ett Microsoft-ärende från början. Därför att Microsoft hade data på en server på Irland, om jag minns rätt. Det är jättebra du säger det här, för att det är ju så en lång process tills dess att USAs myndigheter, någon av de myndigheterna, skulle faktiskt få ut någonting. Ja. Kedjan är väldigt svår. Och det berättade han Ted på Google Cloud igår, att det har funnits ett treaty ända sedan 2013 egentligen, som polisen använder sig av idag, som heter MLTA. Multilateral någonting sånt, som fungerar mellan USA och Europa, som de använder sig av. Och de gör det fortfarande, för att Cloud Act är så krångligt att använda och så luddigt, så de har inte velat använda det. Ja. Och det var meningen liksom att Cloud skulle vara jättebra. Man tror det här. Ja. Och det att det heter Cloud Act i förkortningen är så olyckligt. Ja, det är det. Och alltså, det är clarifying. Clarifying lawful overseas use of data act. Mm. Yes. CLOUD. Och så har de gömt aldrig mer, jag ska aldrig mer skriva eller prata om Cloud Act utan att säga den vad det betyder. Precis, man ska skriva det istället, och så kan man skriva referensen HR 4943, som är deras lagreferens. Okay. Vad händer för gentemot svenska myndigheter och kommuner som tänker om man vill skaffa det här? Har vi några konflikter i Sverige med de råden vi får? Ja, det är ju tydligt, och som vi ser i presentationen här så har vi fått flera olika svar, och där då dessutom vissa organisationer uttalar sig på ett vis, och då har vi börjar 2016 och 2017 när SKL har ju godkänt ramavtal där man liksom ska kunna använda molntjänster. Och det står ju indirekt i det ramavtalet, för de nämner inte Google Suite. De nämner ett gäng exempel på programvaror som molntjänst som man kan använda från det här. Men precis. Intentionen bakom det är att allting som leverantörerna kan leverera, det får man avropa om mer än en leverantör säger att de kan leverera det. Ja. Så det finns exempel på de som har använt det här ramavtalet, och det gäller fortfarande. Ja. Och då är det ju är naturligtvis schysst att berätta att detta ramavtalet beslutades ju om innan Cloud Act trädde i kraft. Mm. Inte innan Cloud Act började förberedas. Men efter Cloud Act kom så har de har fattat ett aktivt beslut att inte dra in det här ramavtalet. Precis. Och det gjorde de ju självfallet efter Kammarkollegiets nej i förstudien där, februari 19. Ja. Och detta också skedde ju då några månader. Två månader innan GDPR träder i kraft.
som då sätter liksom andra förutsättningar för hur data får lov att flyttas fram och tillbaka. Mm. Och då, du har inte ens det med som en länk här, men det kan vara att någon av dem hänvisar till det. Därför att Datainspektionen har uttalat sig och säger att GDPR och The Clarifying Lawful Overseas Use of Data Act inte är kompatibla, så att det finns ingen offentlig myndighet i Sverige som har någon som helst skyldighet att lämna ut någon data till det. För att det, då uppfyller man inte GDPR, så man kan inte göra det. För vi måste följa GDPR. Mm. Sen ja, det är våran lag. Ja, ja visst. Den har ESA uttalat sig, och då hängde de upp sig på att de tyckte det lät som att de polismyndigheterna skulle få lov att begära vilken data som helst, hur lätt som helst också. Och så är ju inte fallet. Så de har ju missat det verkligen. Och det är väl lite det som framgår av den här utlåtandet från i somras från American Chamber of Commerce, och de berättar hur det här The Clarifying Lawful Overseas Use of Data Act ska användas, och att det är så svårt att faktiskt få ut någon data. Mm. Microsoft hade gett, de var delaktiga i en presentation, och de berättade att de har väl fått, om de har 150 000 ärenden som de har behandlat av det här, så har de haft noll ärenden där de har delat ut information från offentliga myndigheter, utan alla ärenden som de har faktiskt delat med sig av data har rört privatpersoner och privata konton. Yes. Du gör väl som vanligt här, att du delar väl ut den här prestationen sen så att man kan komma åt de här klickbara länkarna? Det gör jag på samma sätt som du gjorde med förra, så ordnar vi naturligtvis ut det i efterhand. Mm. Det vill du säga någonting mer om den här jättestora punkten? Ja, EUs, en av det, man kan säga EUs datainspektion, de heter inte det, men de diskuterar det. De har också uttalat sig att det CLOUD-avtalet inte är i linje med GDPR. Och de förväntar sig ett utlåtande från EU-domstolen under 2020. Och det här, allt det här skapar ju problem för USA. Och för de företag som finns i USA. Mm. Där, att om de inte kan få ihop ett fungerande avtal för nödvändig datahantering. Så polismyndigheten i USA eller över andra länder i resten av världen också. Det här är ju inte bara för dem. Men det här MLAT-avtalet är ju inte bara för USA, utan det är ju för alla länder. Mm. Det är det, de måste ju ha ett avtal. Men de fattar då att CLOUD kommer inte att kunna vara det. För om den inte är kompatibel med GDPR, så kommer de aldrig kunna använda det. Och då kommer EU-domstolen att stå på EU-medborgarnas sida och säga nej. Det är ganska tråkigt då att exempelvis en stor kommun med ett jättestort G Suite-passion som Norrköpings gymnasium då blir bromsade för att några då sitter och säger det här felaktiga benämningen av CLOUD. Ja, faktiskt. Precis. Och bara säger det rätt av, ingen utläggning, ingenting, utan bara, nej, ingen bara roligt. Tro. Nej, jag bara liksom tror att det, så, att det är så enkelt att det ska vara en sån begränsning, och det är så inte fallet. Men vi får hjälpas åt och försöka förklara och stödja så gott man kan. Ja. Har du någonting mer här? Nej, det är bra. Då rullar vi nästa punkt. Jag har ju bara som användare sett att ja, en massa saker kommer flyttas över till G Suite Marketplace. Och jag har väl lyckats i något fall med någon app. Men det kanske behöver förklaras lite tidigare vad det som gäller. Ja, och då är det så att G Suite Add-ons är alltså det som tillägg som man har kunnat lägga till när man är inuti Google Dokument eller inuti Google Kalkyl. Det finns också en sak som heter tillägg, eller på engelska då heter extensions, och det är Chrome extensions, Chrome-tillägg. Chrome-tillägg har alltid och finns fortfarande i det som heter Chrome Web Store. Men G Suite Add-ons borde endast ha funnits i det som heter Marketplace.
Men de har, utvecklarna av små tillägg har tillåtits att publicera dem på Chrome Web Store. Därför att det var lättare. Det är inte lika krånglig process. Och det behövdes inte en lika krånglig skapad app för att kunna publicera den på Chrome Web Store som det krävs för att få publicera den på Marketplace. Den 9 september i år var det slut på det. Och det var ju så att det påbörjades redan i våren 2018 i Google ut och sa att nu måste ni allihopa migrera era appar ifrån Chrome Web Store till Marketplace. Mm. Och så kom det inget krav. Men våren 2019 kom kravet och sa att nu är det dags igen. Och nu är det i september som gäller. Så den 9 september då försvann alla G Suite add-ons ifrån Chrome Web Store. Så att man kan inte installera eller återinstallera ett tillägg som man har haft men råkat plocka bort. Om det inte har blivit migrerat till Marketplace. Detta är lite ledsamt för det finns i alla fall. Hur tänker du om en admin som jag som har lagt i den lokala affären i Chrome Web Store ett par. De har försvunnit när användarna går in i Chrome Web Store. De ligger inte kvar som rekommenderade appar. Ja, det är ju inte riktigt så, därför att de grejerna som vi pratar om, så kallade G-Suite Addons, de har aldrig gått att hitta när man har gått på en webstore. Och man har inte kunnat lägga dem som samlingar heller, därför att de är ju tillägg. Mm. Det är att kodmässigt så har de funnits där. Så det är lite lurigt ändå. Men jag tänkte visa hur det ser ut idag. Vill du att jag slutar och delar då? Ja, jag kommer att ta över presentationen och jag kommer att välja därifrån. Sluta det. Där. Och då klickar jag också på den så att det ska vara den som fångas av inspelningen. Så detta är ju Marketplace. Och som man ser här uppe i menyn så är det så att för att komma dit i Google Admin så klickar man på apps och sen på Marketplace apps. Och då kommer det fram den lista av appar som man har tvångsinstallerat. Just det, nu ringer den till den poletti här. Jag har gjort så med Form Notifier, heter det. Ja, just det, den nya som de publicerade här nyss. Så det här kan finnas, det här är ju typiskt Oribis Spellwright och Stavarex. Det är jättemånga som använder dem. Mm. Så det är två tillägg som man ofta knuffar ut in till Google Dokument. Och då skulle alltså WizKids AppWrite exempelvis hamna här också? Ja. Nej, för det är det inte alls. För det är ett Chrome-tillägg. AppWrite är inte en G Suite add-on, vill jag minnas. Utan det är faktiskt ett Chrome-tillägg. Ja, det funkar ju på absolut. Oh ja. Men skillnaden är väldigt tydlig därför att AppWrite ligger som en ikon, du vet, uppe till höger om adressfältet där Chrome-tillägg ligger. Då är det typiskt ett Chrome-tillägg. Då är det som Screencastify också, som väldigt många har. Då är det ett Chrome-tillägg. Det är så där, de hittar man bara inuti ett verktyg. Jag ska visa vad de finns också. Men i alla fall, för vi pratar admin här, så är det här man lägger till fler. Och här, bara man klickar på plusset, så om jag har hunnit, ja. Så öppnas Marketplace där man kan hämta och leta upp fler saker. Till exempel gamla tugg, tjänaren Doctopus och liknande. Finns det någon bra supporttråd tycker du som förklarar det här? Som du kan lägga in på den sliden i presentationen? För de som kollar på det i efterhand eller ser den här presentationen och klickar. Från supportsidorna kan man då hitta det när det gäller vitlistning av. Det kan man ju ta fram. Yes. Men här är i alla fall det ställe där man kan ta och lägga fram och trycka ut. Så om man väljer en sån här app så kan man välja att installera den själv. Det är bara vi admins som har två olika knappar. När jag körde domäninstallation på den Form Notifier. Ja. Och det är det som blir effekten. När man trycker domäninstall så blir den tillgänglig för att kunna ge till alla. Men man får ett val. Att man måste inte dela ut den till alla, man kan välja att ha den till vissa platser. Det är också väldigt bra. Tyvärr då, i det som följer är att det ska också vara en vitlista.
Det vill säga att det här är igen bara de som knuffas ut. Men om man vill tillåta folk att installera själv så har de flesta standardinställningen som man kan hitta här under de tre små prickarna. Manage apps. Och jag måste klicka där för att, ja, det måste jag, för att komma hit. Här har de flesta sin inställning på do not allow. Om man inte har ändrat den. För det är default-inställningen att inte tillåta. Och har man det, då ska man skratta sig lycklig. För då har inte folk installerat för mycket grejer som kan ge problem. Därför att bara genom att klicka allow här så får man även tillgång till vitlistan. Och det är ingen som kommer att märka det, att det har hänt något. Utan då får man en möjlighet att skapa sin lilla vitlista på appen. Och det finns ett litet plus, precis som den andra. Men upplägget ser annorlunda ut. Det är en mycket enklare lista. Och man kan hitta en app som man sen kan välja att knuffa ut. Man kan markera och vitlista. Här kan man inte välja vem som ska få lov att använda appen. Så när man vitlistar något så vitlistar man för alla sina användare. Yes, och gäller att hålla tungan rätt i mun. Ja, och, det, och alla sådana här grejer som man vitlistar gör man ju först efter man har GDPR undersökt dem. Så pass så borde det fortfarande vara okej. Perfekt. Ska vi ta sista bilden? Eller vill du ta någonting mer om den? Jag ska berätta det sista också. Då. Det vill säga att om man har haft allow users eller även om man har haft do not allow så kan ju folk ha installerat saker från Chrome Web Store. För Marketplace-vitlistan har ju inte påverkat appar som har eller tillägg som har installerats från Chrome Web Store. Så det är fortfarande så att det finns en hel del tillägg som inte. Jag ska snabbt byta till en annan tillägg. En hel del tillägg som inte finns i Marketplace. Och jag tänkte visa något exempel bara här. Så att, det är ju här man själv väljer att hämta och installera tillägg. Hämta tillägg under tilläggsmenyn. Och då får man fram samma Marketplace-upplägg som man fick på den här stora fina. Detta är alla officiella Marketplace-appar. Men det kan finnas ett hel hög av små grejer här. Nu är detta officiella saker så det är inget problem. De här finns allihopa. Men om jag byter till kalkyl och kollar vilka tillägg jag har här. Så skulle kanske, jag kan välja en sån här. Ja, har jag nu lite, jo, den här. Inactive User Inventory är ett add-on. Men den, vill jag minnas, den finns inte i Marketplace. Den fanns bara i Web Store. Så den kan man inte installera igen. Är det en bugg? Nej, det är inte en bugg. Utan det är så att den som utvecklade detta tillägget måste helt enkelt lägga upp det i Marketplace. För och hur vill jag påminna just den utvecklaren att göra det? Hur skulle du göra då? Ja, då hade jag, jag ska välja det här som exempel. Då hade man klickat på hjälp och sen när man valde visa i butik och då hade den, ja, nu hade vi tur. Nu var detta en add-on. Så jag ska se, jag har för mig att jag har valt en av de här rackarna som inte längre finns. Men det man kommer åt är att hitta fram till vem som nu har gjort den och få dem att få upp den på Marketplace. Det finns ju att de här, ja, jag tror faktiskt att alla de här har jag. Nej, här kommer en. Snyggt och jättebra fick jag som exempel. Rollcall finns inte på G Suite Marketplace. Och klickar vi på läs mer så får vi bara komma till den standardsidan hos G Suite och inte till utvecklaren. Här kanske, om vi har tur, så skulle rapportera ett problem. Processen fungerar. Man skriver, hej, snälla, snälla. De som skapat Rollcall. Ja, snälla, snälla. Lägg upp den här på Marketplace. Så ja. Att nya människor kan använda. Jag kommer ju aldrig att plocka bort Rollcall. För det är ett awesome verktyg. Så, men jag kan inte ge den till någon. Det är någon annan som kan påbörja användningen av Rollcall. Förstår. Så
Och detta är då några steg för admin. Att man måste ge sig in och kolla vilken inställning har jag. Har jag den på tillåt allt, då måste jag ändra för att det är inte okej. Därför att de får ju direkt tillgång till personuppgifterna om man lägger till ett tillägg från någon annan. Så den måste vara en viktlista jag måste gå igenom. Jag kanske måste tala om för folk att nu gör jag detta. Hör av er hemskt gärna om saker och ting slutar funka. Mm. Och saker bör redan ha slutat funka, för det är ju 3 veckor sedan där. Så att... Ja, men det är ju så kallad mjuk broms. Man är förberedd på, man stänger av någonting, man är förberedd på att ta emot feedback, och man är uppe antennerna liksom. Ja. Ska vi avsluta med den sista bilden, Kim? Tiden rinner iväg. Jag släpper. Du är inne och presenterar. Aha, jag tänkte du kunde. Jag måste byta till ett helt annat fönster då. Där. Och så måste jag där. Och så måste jag fejka upp mig så här stort. Annars så ser det konstigt ut, tror jag. Nu syns väl sista sidan. Jajamensan. Det här är ju en liten mjuk, fin avslutning. Det är ju sex nu. Det är lite roligt. Då sa vi det, Captains här då, att det hade varit kul att fixa någonting. Så Joakim Abrahamsson från Google har ställt upp och han kommer att vara där och serva. Han kommer att berätta om lite nyheter inom Google for Education som är aktuella precis då. Det kommer komma ett anmälnings... jättebra, Kim. Det kommer komma ett anmälningsformulär lite senare. Men... han har tagit höjd för 100 personer. Med bästa bon och trevligt mingel och nätverkande. Om man nu då, vi valde en fredag för att, ja, men då kanske man vill ändå vara i Stockholm och så gör man något trevligt på lördagen kanske. Ja. För de som känner så. Detta är helgen efter bettveckan, eller hur? Jajamensan. Så en hel vecka efter bett. Jajamensan. Vad bra. Men ska vi avsluta så då, Kim, eller? Det gör vi. Tack så jättemycket.